God morgon allesammans och välkommen till ett ekande badrum. Idag är det, vad kan det vara, torsdag kanske. Och jag befinner mig på, det som hotellet heter, men jag befinner mig på ett hotell på Arlanda flygplats. Och då tänker ni, men Margareta, varför gör du det en torsdag? Jo, min lilla vän, jag är på väg till Frankrike. Världens kortaste resa. Med Dermaceutic för att fira deras 20-årsjubileum. Och jag är så taggad. Eftersom jag bor i Kalmar så kom ju jag ganska sent igår kväll, typ vid 9 eller så, checkade jag in. Och åh nej, jag glömde packa värmeskydd. Jag lockade håret igår kväll, så att får hoppas att det är lite värmeskydd här i, kvar i håret. På plats har säkert någon. Klockan är 04:20 typ. Egentligen skulle inte jag gå upp förrän 5:05 typ. Och jag tänkte bara klä på mig och gå. Men jag har vaknat varje timme i natt och bara, du har inte försovt dig väl? Och var lite säker då på att jag inte har försovt mig. Och nu när jag vaknade vid 04:10 så tänkte jag, nu vet du vad Marietta, nu får det faktiskt räcka. Jag orkar inte. Så jag tänkte jag ställer mig i alla fall och locka håret lite så är jag lite fin. Under dagen. Och ni kommer såklart få följa med mig till Frankrike. Ni kommer få se mina kompisar i form av Brynet Felicia, tänkte jag säga. Bra Felicia. Ni kommer få träffa Nats. Tyvärr kommer ni inte få träffa Kiki. För att Kiki är sjuk. Men ni kommer få träffa massor av mina andra. Både influencer och journalistvänner. På denna väldigt korta resa till Frankrike. Och jag hoppas att ni är taggade på att följa med. Nu ska jag locka håret klart. Och sen så drar jag helt enkelt. De andra kommer med flygbussen. Nu vid 16:45. Det var därför jag hade tänkt att gå upp precis innan 5. Så det blir det. Nu kör vi. Okej, universums kortaste rutin. Men jag är färdig nu. Det enda som jag använde nu var, jag tvättade ansiktet bara med vatten. Alltså det här är fan, jag åker till och med fullstorleksflaska. Den här är som lim för året. Det här är kanske det bästa hårsprayet jag någonsin har testat. Det blir lite crusty om man tar för mycket, men det är så jävla bra. Parfymen för den här resan är Escada Santorini Sunrise. Så himla god. Borstade såklart ut håret med min My Molimenti pensel. Och dagen till ära, eftersom vi åker med märket Dermaceutic, så har jag använt deras Dermaceutic på ansiktet. Och det är ju en utav världens bästa krämer. Och det vet ni att jag har pratat om en miljon gånger. Och det är verkligen det, den produkten som har fått mig att vara helt besatt utav Dermaceutic från start. Jag har min bruksdress på mig, som jag typ alltid har när jag åker någonstans. Jag känner mig alltid assnygg i den här. Jag hade en annan bruksdress med mig också, men jag bara, det är den här som är viben. Nu ska jag plocka upp min skit och dra härifrån. Ja, så det var där jag sov. Vad hette det då? Comfort Hotel Arlanda Airport sov jag på. Det var jättefint, jättefräscht. Sängen var inte jätteskön. Det var inget fel på den, förstår ni vad jag menar? Det var inte, du vet, så här, du vet, gruppigt eller du vet så. Det var bara att de var inte min style riktigt. Jag hörde precis av Nats och Felicia att de har inte ens kommit med flygbussen från stan än. Nu går jag i alla fall och jag ska gå. Jag ska in i den här byggnaden här borta. Så jag ska gå där alla andra går där borta. Jag står här innanför security nu. Linnea och Agneta står här i kön. Felicia och Nats, de har inte kommit än. Jag har lyckats hitta mig en Celsius där. De står här och köper lite vatten, lite fika och så. Nu ska vi gå ner till gaten innan vi kör igång. Men det börjar ju ändå närma sig nu. Det bor i 06:15. Men alltså det var så lång security check. Vi sa det båda två, eller alla tre. Att det var mycket längre security check än det vanligtvis att se så här tidigt på morgonen. Men det är väl många som ska på semester. Vi sitter nu, de har börjat båda flyget. Här har vi Natasha kommit. Natasha. Ja, går du in? Och här har vi Klojsan också.
Och här har vi resten av damerna på besök. Jag väntar in den andra Felicia. Gick någonstans. Och jag har Linas väska här också. Hon gick också någonstans. Men vi ska i alla fall båda snart. Kan du berätta, Natasha, vad ni gjorde igår? Jag var väldigt sen på Beyoncé. Vi gick och lås ett. Ja, vi gick upp till. Så de var på Beyoncé? Det kan de ju ha. Nej, men alltså. 30 plus. Som vi kallar det för. Där kommer Lina! Alltså, så stressad för att få den här mackan. Ja. 30 minuter i kö. Åh, herre. Okej, vänta. Här är då Lina och Natasha, vet ni. Felicia sitter här. Linnea sitter där. Vi har ett helt gäng här. Den andra Felicia sitter där. Där är Lila, där är Agneta. Ja, ni ser ju. De vinkar så snällt. Mycket bra. Jag gillar såna här deltagare. Nu är vi i Frankrike. Kan du franska nu då, Felicia? Kan du franska? Väldigt, väldigt fin eller franska nät. Jag heter Jerry. Ja, roligt. Nu sitter vi i taxin och på väg till, vad skulle vi nu, till typ ett, det är typ ett slott, ja, eller typ en herrgård eller? Ja, Stibbaroy. Ja, Felicia, aha. Felicia håller på att sminka sig. Försöker väcka det här ansiktet. Och den andra Felicia berättar livshistorien om sitt nya bolag. Det pluggar här och du har 10 sekunder. Varför ska folk gå till Loud och köpa sitt smink? Alltså, det är ju miljövänligt, recycle material, allting helt veganskt, ny teknologi, paketering, jävligt mycket roliga produkter, mycket färger, naturliga ingredienser och ja. Det där är den typen av plugg som jag vill se. Woo! Okej, vad heter det? Chefen Felicia Averklev har precis berättat att vi får inte glömma bort att vlogga detta. Nej. För det är en så kallad plot twist. Vi blev avsläppta här typ vid en golf bana typ. Men vi ska fel ställe helt enkelt. Vi ska, jag vet inte om det kommer synas här, men vi ska liksom upp här på andra sidan vägen, upp i jävla bergen. Det är slottet, ja. Ja. Men skulle du gå dit eller? Okay, okay. Jag ska bli så här. Det ser inte riktigt ut som på bilden. Ja. Så nu ska vi i alla fall åka. Nu är vi i alla fall framme på den här fantastiska villan. Jag är så svettig i hårbotten nu redan. Geni. Nu ska vi göra oss i ordning för diverse activities. Nu står tjejerna här för fullt och gör sig redo. Jag känner att jag inte kan göra mig redo i ett bagagerum. Men de sitter här för fullt. Matt kör. De kommer mer här. Här kommer Linnea igen. Har det gått bra? Taxin släppte av oss på fel ställe. Vi. Ja, men det löste sig ju. Här är i alla fall den här stora, jag vet inte fasen. Och här nu då är, ja men liksom, det är lite mingel nu. Det är en stor pool. Jag skulle haft en baddräkt med mig. Jag har en om du vill låna. Let's go. Nu så ska vi gå och ta ett foto, har jag bestämt. Här kommer resten av the girls. Hello. Hello. Jag vill bara säga att influencerna, det här är så här de jobbar in the wild. Felicia posar, Felicia fotar, Felicia har redan posat. Jag har redan posat. Nu Lina, vad var damens önskemål? Nej, men jag skulle vilja att du filmar när jag bara går förbi. Jag är inte så mycket för att posa. Okej. Okay. Filma när du går förbi. Out. Det löser vi. Nu sitter vi här. Vi har dragit stolarna till skuggan. Det är varmt. Det är varmt, ja. Det är varmt, men ja, här inne är det. Det är som en, alltså vi är typ i en, jag ska vända på kameran, men det är typ som en, ja, ett växthus, ja. Så att här var det tänkt att vi skulle sitta, men vi drog stolarna åt sidan, aldrig i livet, sa vi. Och nu så ska vi få typ som en liten, ett litet välkomsttal, tror jag. Very excited. Nu har vi varit uppe i det här då och de har hållit typ ett föredrag, eller vad ska man kalla det? Ja, om dermaceutik. Nu tycker jag... Nej, är det hälsoresa? Det är luren grejer i. Är det vodka? Jag vill bara säga det. För en riktigt hård. Hörrni, nu vill jag bara säga det för sista gången. För alla säger att det ser sig fel. Man uttalar det dermaceutik. Ja, dermaceutik. Ja, men alla bara, nej, det är dermaceutik. Så nu har jag haft så mycket ångest. Jag bara, okej, jag har sagt dermaceutik ett tag. Men nej, men jag har sagt dermaceutik. Och sen bara, nej, det är dermaceutik. Du sa dermaceutik innan, jag bara, vänta, men jag säger dermaceutik. Har jag sagt fel? Nu är det, good. Put to rest. Dermaceutik. Bra. Det är lite blandmat generellt. Jag har fått ett glas vin, en liten macka. Och står en stycke kött, det är en massa snittar. Och här Lina har fått sig ett litet glas. Vad tog du rosé du med?
Rosé. Mm. Och sen precis ätit grillad entrecôte med anklever. Fy fan. Alltså lyxigt. Och tryffelmacka. Åh herregud. Du lever life. Alltså lever life. Ja, mycket bra. De andra har jag snabbat bort en stund, men det är fint. Och din kamera. Och kameran. Kom du Lina. Nej, och här borta så står de och gör lite pasta, det är lite snittar, det är lite blandat liksom. Men alltså det är väldigt gott, så jag hade kanske bara behövt lite mer. Här sitter vi och har det gött med ett glas vin. Nätti här, Felicia, pretty much är i poolen. Den andra jobbar här. I med det bara. Anställd, säger hon. Mycket bra. Okej. Men alltså, du tycker det. Lina. Nu hörde jag att du hade en pest eller kolera här till oss. Yes, jag förberedde. Så nu ska du få köra nu programledaren. Ja, det är tur man har tagit ett glas vin innan. Eller tre. Jag har förberett personliga frågor. Och de här frågorna är mer personliga. Då undrar jag, om du får två alternativ. Att bara använda beautyprodukter som är riktigt dåliga för miljön. Eller aldrig mer få skriva om green beauty. Riktigt dåliga. Nej, alltså bara använda de dåliga produkterna själv som är dåliga för miljön. Det kan jag inte. Eller aldrig mer få skriva om det. Ja, fy fan. Det var ju alltså. Ja, men jag tror. Du är ju vuxen, du bestämmer ju själv. Skriva. Aldrig mer skriva. Nej, thank you. Ja, okej, okay, du väljer skrivandet. Yes. Då är det en person som använder det. Berätta för mig vad du precis berättade. Att det är efterrätt. Nej, det är efterrätt nu. Så nu ska vi gå till Los Efterrättos. Men man hade väl ha någon stor jäkla. Men jag sa det, jag ska ta med till de andra där nere. Väldigt många. Jag vill bara säga att det här är höjden av fräckhet. Jag tar en till sån här. En till sån här. Så. Då går vi. Nice. Okej, vi tog då en hel snacksbricka till gänget. Nu ska jag testa den här lilla jordgubbschursen. Mitt linslock som ligger där. Mm. Oj, jävlar vad god. Jag smakar den här, någon smakar den. Nej, men jordgubben på. Ja, jordgubben. Oh my god. Här kommer damerna. Vinet. Tänk. Men vad ska ni dricka då? Ska du dricka något själv? Då vill jag säga en chag nu då. Men gud vad bra vi representerar hörni. Jag kan säga att vi sitter fortfarande här ganska många vinglas igen. Vi representerar mycket bra tycker jag. Jag vill bara säga det. Jag tänker på det varje gång jag startar kameran att Natasha är ju med här och så ska hon stackaren behöva redigera sin egen min. Jo, det är bubbis. It's her job. Ja, Natasha redigerar mina videor numera vet du. Vad härligt. Jo. Side eye. Varje gång har ni med video du skickar Natasha en printscreen på det och bara side eye. Ja, men han gör ju allt. Han är så jävla bitch min hund alltså. Varje gång jag gör någonting har ni bara där höjdare på General Morris. Han hade ingen nu är vi vid en av de första stationerna här eller vad man ska säga och här demonstrerar de om pils och damerna här diskuterar solskydd så nu har de brutit sig in i solskyddseran. Mycket bra. Mycket viktigt. Det här är så roligt att åka med människor någonstans som är intresserade av hudvård. Alla är så här bara, mer solskydd. Very nice. Jag tror jag är inne på solskydd 4 idag typ. Jag känner mig så uppmuntrad. Varje gång jag frågar om någon vill ha solskydd så säger alla ja. Ja, men jag menar det. Mina vänner hemma bara, nej men det är bra. Jag smörjde mig med SPF 15 igår. Man bara, okej. Nu ska vi vara tysta. Alltså inte för att vara sån, men det här kan vara något av de vackraste ställena jag har varit på. Det är liksom Pans labyrint. Vad säger du Felicia, är det vackert? Det är så vackert. Ja, vad heter du? Har du glömt det? Ja, men det är för att ni är två stycken Felicia. Här sitter Natasha. Jag har Felicia och Felicia. Vi tar en 2 minuters break här nu. Vi har varit på, här borta ser ni ju. Vi har varit och tittat på typ en full peeling. Peeling in real life. Ja, det var alltså, live peeling. Dermastutik har ju massa salongsbehandlingar, det är ju ett salongsmärke. Ja, det är så de började med peelingar och sen tog de fram produkter. Och det finns ju på massa, men alltså, jag vet inte hur ni har i Stockholm, men typ som i Kalmar som är ändå en ganska liten stad. Det är jättemånga av salongerna, alltså vi har inte jättemånga, men av de som finns så är det jättemånga som har dermasutika. Men det var väl så det började och sen så har de tagit fram alla de här post-treatment typ case-utika som vi alla älskar. Definitivt, ja men det var väldigt intressant att se där borta. De står fortfarande och håller på med liksom efterdyningarna och frågor och så.
Så ska vi gå vidare till nästa station snart. Ja. Station! Station! Vad känner du över det, Flojsan? Jag känner att jag är törstig. Åh nej, vad jobbigt. Du kallar det dig Flojsan. Det är Flojsan, det är Flisan. Flisan, jag bara... Det är jättekonstigt för sig, för jag kallas Flisan. Nej, jag kallas Flojsan, Fjompan. Flisan. Nej, men du fick kalla Fjompan. Det Fjompan och Flisan. Fjompan, Flisan, nej. Fjompan och Flojsan då. Fisan. Ja, och du. Och Natasha. Nats. Föredrar du Nats? Ja. Jag kallar det mest Nats, eller? Alltså, jag kallar ju Nats. Jo, men jag gör väl det. Nej, han kallar mig för Balls. Just det. Han kallar henne för Balls. För han bara, Nats låter som Nats. Och då är det en Nats som är Balls. Oh my god. Han bara, hur är det med Balls? Men jag kallar ju dig mest Nats när jag skriver och ringer och så, som jag gör hela dagarna. Så det är mest Nats ju. Men jag gillar Natasha, jag tycker det är fint. Ja, det är fint. Ja, det är bara om man vill ha ett nickname så kan man säga Nats. Men man säger inte Natasha på alltså, riktigt, ja. Hur säger man på riktigt då? Säg nu då, berätta för kameran. Berätta hela, säg hela ditt namn. Hela ditt lagliga namn på riktigt. Okay. Natasha Marta. Ja. Fan vad hon är igång. Natasha säger man egentligen. Natasha. Min mamma säger Natasha. Men mina föräldrar säger ju Natasha. Eller nej, men nej. Min mamma säger Natasha. Men mina kompisar på svenska, alltså mina barndomsvänner säger Natasha. Men alla andra säger Natasha. Eller? Nej, hon sa inte samma. Natasha. Säger mamma och kompisarna. Ja, om kompisarna säger Natasha. Ja, okej. Whatever. Ja, okej. Och alla andra säger typ Natasha eller Nats. Alltså min man kan ju inte säga mitt namn. Alltså han säger Natasha. Men alltså när jag skulle checka in dig, vi pratade om det i förra vloggen ju, att när jag skulle checka in dig på hotellet ju, när du... Jag tänker inte säga hennes efternamn. Nej. Jag bara, jag gör upp. Men det är så lätt. Gavrich. Jo, men det var ju så jag ville säga det. Jag bara, men det är inte rätt, sa jag. Så jag bara, skiter i det här. Linnea, vill du berätta för min vloggkamera vad det är för någonting som du duttar på handen? Det här är alternativ till silikoner. Okej. Okay. Som är svårnedbrytbart i naturen som man inte vill ha. Okej. Okay. Det här är till C15 senus i alkane. Och det där är silikoner. Ja, det är skillnad då, för att man ska känna skillnaden på dem då. Och den här känns silikonigare än silikon. Känn på den du. Verkligen. Alltså verkligen. I have the great pleasure to be accompanied today by my colleague Melanie, who is the R&D project manager at Dermaceutics since 5 years, and our excellent scientific expert Arnaud Géa, who works closely with us on the development of our formula since 10 years. And maybe someone have an idea of the new product, is it? No? I mean, we've heard the rumor. There's a rumor. Nu står vi här vid ett litet, men en liten grej. Här kommer damen som sköter vår taxi. Nej, vad ska jag? Går det bra för dig? Ja, 7 minuter. Ja, 7 minuter, då så. Mm-hmm. Så vi ska fixa lite. Felicia gick och kissa. Ja, men precis, ring den andra Felician. Vi kanske ska skita i det här då, den här. Ja, men alltså hinner vi sinne, men nu ska de ju bort, så ska vi åka taxi till hotellet innan kvällen. Nu har vi, ska vi släpa våra väskor här. Och vi ska få åka till hotellet en sväng. Vi har Felicia, Angelina står där framme som är från Dermaceutics som åker med oss. Och här bak är de andra. Nu har vi hoppat in i taxin här, jag har några... är ni hungriga eller? Ja, french fries. Vi vill ha franska pommes frites. Och så ska vi försöka ta oss här nu då till hotellet. Men det var inte så långt bort va eller? 15 minuter är kvart. Mycket bra. 15 minuter kvart. Men så pass fattar min pizza skämt. Det är ändå det standard pizza skämtet. 15 minuter en kvart please. Nu har jag jobbat in med hissen. Jag har fått en incheckning. Vi allihopa har fått varsitt rum. Jag ska upp till nummer 2. Vi fick väldigt blandade rum. Det blir nog bra. Okej, då ska vi se här nu då. Om det är här jag bor. 2, 3, 4. Ooh. Pretty, pretty. Åh gud, så tjusigt. Okej, nu är jag på rummet. Felicia sa precis att hon, om vi skulle käka lite ihop, så ska vi göra. Så här ser alltså rummet ut. Superfint. Alltså vi fick lite grejer där, jag får titta på det sen. Här är badrum. Men det är roligt, för här är liksom dusch och badkar. Jag ska definitivt duscha sen. Och så är det lite grejer så. Och sen är toan separat. Så himla sött. Så är det med det, nu ska vi käka lite och sen ska jag däcka en stund alltså. Felicia gick nog så jävla arg. Alltså jag vill verkligen säga att vi var fair players. Ja.
Vill du har ju sagt vad vi gjort. Vi beställde vi beställde mat. Ja. Till hotellet. På med Uber Eats alltså. Och sen så gjorde vi sten, sax, påse om vem som skulle hämta. Och det var fair. Och hon förlorade stort. Ja. Vi beställde, ja förlåt, vi är så jävla trötta nu. Eller jag har blivit så jävla trött nu. Ja, vi ska bara äta och sen så ska vi gå och så. Ja, vi ska inte hänga någon mer. Ni får sekunden, sista pommesen är uppe. Och sticker ni, fattar du det? Ja. Ja. Nej men fan, vi beställde bara lite donker. Vad fan hade de på hotellet liksom? En kyckling, bagel och en sallad. Ja. Lägg ägg. Men det var för att vi var ett jävla tennishotell. Alltså jag vill bara säga att är det ett jävla tennishotell? Ja, hotellet är jättefint. Det är magiskt. Du har visat ditt rum. Ja, ja. Ja. Men det är typ ett hälsohotell. Det är ägt av en tennisspelare. Nej, har du inte tennisracken ute? Nej. Spelar du borta? Nej. Ja. Det är en pool nedanför. Så det är nog lite hälsohotell. Så de serverar fan inga pommes frites här. Nej, men så vi löste våra egna jävla pommes frites. Så är det. Lösningsorienterade. Ja, ah, för fan vad trött det blev nu. Åh, men vad roligt vi har haft idag. Alltså vi har haft det så fint. Ja. Jag är trött nu. Och vi ska ha kul ikväll också. Om vi överlever till dess. Nu ringer cocktailkärringen. Åh nej. Nu är Floyson här med Lars McDonalds. Kan vi få en howl? Croc McDo? Det låter som McDoodoo. Scottish. Här är en Coke Zero. Och jag kollar sans sucre. En Coke Zero. En Coke Zero. En jättekock. Oh. Okej, okay, är du redo Maggan? Ja, en krock och krugglig. Du, krock McDo. McDoodoo. Mycket bra, mycket bra. Jag brukar lägga dem här. Vad fan. Här har vi cheeseburgare. Nej, fy verkligt. Vad blä. Biggie Mackie. Oh my god. Gud, vilken gullig liten förpackning. Nej. Har vi en fries? Inga nuggets. Oh my god. Oh my god, jag hade fucking dött om jag inte hade fått några nuggets. Men varför har vi bara... Inga dippar. Vi har bara två fries. Inga dippar då? Jag har inga fries. Jag har inga fries. Nej. Nej, jag vill ha dipparna här, vi har någonting. Lord have mercy. Nu, vi åt. Vi har tagit det lite lugnt en stund. Jag har inte sovit något, men jag har legat och vilat lite grann. Och nu så står jag och... Jag vill ordna lite, eftersom vi är här med Dermaceutics så har jag givetvis använt mina Dermaceutics-produkter. Ni vet att K-Sutiken är en av mina mest älskade produkter. Kolla bara vilken lyster. Absolut älskat i många, många år. Nu ska jag snabbt göra mig ordning. Jag har bara typ 30 minuter innan vi ska ta oss ifrån hotellet igen. Så jag ska bara slänga på lite och sen ska vi åka. Mer än så hann inte jag fixa mig, men jag har alltså Sara-klänningen ifrån Ellos på mig. Och jag gjorde lite blue eyeshadow. Ni ser inte ett jävla dritt. Herregud. Jag gjorde i alla fall lite blå ögonskugga. Nu hinner inte jag med, nu måste jag gå ner. Nu är vi tillbaka på The Premises. Damerna är snygga och i ordning gjorda. Nu får vi se vad kvällen bär av. Jag är så jävla trött alltså. Men det får väl bli bra. Nu börjar regnet här, men det är så fint. Så himla fint verkligen. Nu ska vi hitta någonstans vart vi ska sitta någonstans till middagen. Tack, party, party. Vi har fått här, alla satt inte ihop tydligen. Vi är väl för många. Så nu sitter vi här. Här är min. Börja på. Det här är min före. Floysis har den vegetariska förrätten. Vill du veta en hemlighet? Vadå? Jag hatar svamp. Vill du veta en hemlighet? Jag hatar fisk. Perfekt. Jajamän. Här är min, den vegetariska rätten liksom. Vi sitter alla och käkar och får mat och så här. Jag kör på liquid föda idag. Ja, mycket otroligt. Nej, men mat också. Bara nästa. Mat också. Ja, det finns två olika magsäckar. En får vin och en får mat. Svar ja. Det finns ingenting som får mig att känna mig som en så dålig influencer som när jag hänger med andra influencers. De bara, låt oss, känner inte du så Lina? Alla var hela tiden, de bara, låt oss ta foto på det och gör det. Jag har så tålamod att ta bra bilder, jag vill bara säga, okej, vad vill du? Ja men verkligen, jag älskar att du innan du bara jobbar så fort, jag bara tog en. Felicia tog 600 bilder på mig typ, jag bara valde en, jag tittade inte ens på alla. Redigerade du den? Nej, jag bara slumpade, redigerade en bild någonsin. Så är det. Hur känner du min vän? Har du haft en trevlig kväll? Ja, jättetrevlig. Vi har ju fortfarande efterrätten kvar. Gott. Men jag är fortfarande hungrig.
lite. Ja, men vi får beställa lite Uber Eats sen. Du vet att nu är de igång med digitalkameran från 1862. Jag tror du ska hoppa in. Ja gud, jag tror så bara lite grejer. Hur vill du ha bilden? Fan vet jag, gör nog bra. Jag vill bara vara i vatten. Men du får inte gå för långt bort. Hur långt är för långt då? Det där är liksom lite för långt. Jag tror du ska stå upp där. För det, alltså det ser ut som att du har så här korta fler. Oj, vänta nu. Fuck. Bild. Så. Skål Felicia, min vän. Skål Magdalena. Chilling. Alltså den här luggen, den, nej. Ja, jag vet inte, kolla mitt hår, det är så här. Kan man säga att jag har lockat den här luggen 3 gånger idag? Nej, för det kan inte jag. Jag vet inte vad som händer. Jo, min idé, vad är det här? Nu borta. Det är en tutte. Vi har fått varsin tutte. It looks like a boob. Det är alltså en choklad och... We have the same mind. Våra bordsgrannar tyckte också att det var en boob. Det här är i alla fall en, vad sa jag nu då? Choklad och hasselnötspralin med salt. Smör, karamell. Jag var tvungen att översätta i mitt huvud. Okej, låt oss ta första smaken. Skål. Ja, det är som en liten mousse i, eller? Oj. Det här var det bästa på den här middagen. Good morning. Idag, eller nu, jag ska sätta er här så kan jag knäppa min big stress samtidigt. Det är alltså dagen efter som ni förstår. Det här är min, det är ni vana vid att se nu, men det här är min. Jag glömde en knapp. Stökiga säng. Jag har sovit som en liten prinsessa i natt. Märks att man var uppe sedan tidernas begynnelse igår. Vi var inte hemma speciellt sent på hotellet. Alltså vi hade ju allihopa rest. Jag vet att vi skämtade mycket, du vet sådär, skål eller skål och så. Jag drack inte många glas igår kväll. Jag känner, alltså vi är ju ändå här på en väldigt, alltså ganska, typ såhär föreläsningar och sånt är ganska såhär tunga. Alltså det är mycket information och så. Det är ju liksom mest vi, vad ska man säga, vi, alltså det är ju vi från Sverige. Och Sverige, eller Dermas, Sverige är ju Dermasutics, en av deras största marknader tror jag. Så att det är därför liksom vi är med. Och så är det ju massa journalister då. Ni såg ju Linnea och Agneta och dem ju. Agneta jobbar ju på Aftonbladet och Linnea är bland annat på Tara. Är det M-magasin med eller? Och det ser ut ju så. Och ja, hur som helst så. Alla andra gäster på eventet är ju fransmän. Lite från stora delar av världen. Men det är ju liksom läkare. Hela Dermaceutics team och sånt liksom. Så att det blir liksom ganska, det är mycket information och det är mycket tungt. Alltså det är otroligt roligt. Och jag älskar ju att nörda ner med typ formuleringar och sånt. Så det är sjukt intressant att se. Hur som helst så vill man ju vara pigg för idag. Klockan är 7:45 kanske. Jag vet inte riktigt. Jag vaknade av mig själv för en stund sen. Och då hade jag sovit typ, jag var kanske lite mer än 8 timmar. Så nu ska vi tillbaka och det är ju inte så jättemånga timmar på eventet, men ja, vi ska åka tillbaka till det där slottet eller så som vi var på. Jag tänkte bara att jag skulle visa er, här står jag. Jag älskar min nya kamera förresten, vad tycker ni så far? Det här är alltså allt jag packat. Det här är borstar och du vet mascara och sånt. Jag älskar för övrigt den här necessären alltså. Det är alltså från ett borstkit från Real Techniques. Jävla geni-grej. Alla penslar är perfekta i. Här är min My Molimenti necessär som ni vet att jag absolut älskar. Jag har en ny brun men jag har också en grön. Hårspray från Maria Nila är med. Den här håller jag på att testa och har verkligen tyckt om. Det är Vichys deodorant. Ni vet att jag är ju annars sjukt svår på deodorant. Men den där har jag verkligen gillat. Här ser det ut i min lilla väska. Jag har såklart lite Dermaceutic-produkter med mig. Det är, eller Dermaceutic-produkter. Och jag älskar ju de här. Det här är ju liksom min ride or die. Och det är ju Dermaceutic som jag har med som ni redan har hört förstås. Och ni vet att jag älskar de här busarna. Jag har lite mer grejer. Det här är resans doft. Den här luktar så gott. Och sen är det bara lite smått och gott. Den här nya, nu har inte jag lockat håret än, jag ska försöka hinna, men jag gör ju bara andra saker som att vlogga än och faktiskt göra mig i ordning. Men det här är, oj den är skitig, det här är My Molimentis nya kam, svin, trevlig. Så ser det alltså ut
I min lilla här, jag lyssnar såklart på Taylor Swift, vad annars? Jag orkar inte en ljudbok just nu faktiskt. Börjar känna mig väldigt överstimulerad av alla, du vet, all fakta, all information och allt umgänge. Så, musik, ingen ljudbok just nu. Faktiskt, nu ska jag göra mig klar på riktigt. Packa ska jag göra också, men det är typ klart, jag har typ inte packat upp så mycket för vi har inte varit på hotellet något. Så. Här är damer, eller två stycken damer. Hello. Har ni haft en trevlig natt? Ja, sovigt. Ja, vad bra. Ja. Sitter, jo då. Nu har vi suttit vid, eller nu sitter vi vid frukosten. Till alla stora chock så äter jag bara pannkakor som vanligt. Och bry. Ja, mycket bra. Här kommer Natasha. Och Felicia kommer någon gång framåt lunch. Ja. Ungefär. Så nu ska vi äta. Jag vill bara säga att vi sitter i taxin här nu. Och Lina bara helt plötsligt börjar skaka solskyddet. Vi har liksom inte ens lämnat hotellet än innan det är dags för reapplication. Ja, det blev så lite innan frukost. Jag hade ju eye patches och möjligt. Och behöver med solskydd. Nu är vi på väg tillbaka till, man säger ju inte slott, för det är ju inte ett slott. Jag har face utik hela tiden. Vad är det då? På halsen. Ja. Vad säger man att det är? Nej, jag vet inte. Det är ett litet... en herrgård. Ja. Kan det vara en herrgård? Ett chateau. Kött, det är ett hus. Som är väldigt fint. Som är väldigt fint. Som jag vill flytta in i. Ja, Lina. Ja. Lina, hur många solskyddsflaskor skulle du säga att du går igenom på ett år? Du, alltså det där är en svår fråga att svara på. För att jag testar så många nya. Så det är väldigt många jag aldrig kommer till. Ja, jag förstår. Så att, alltså som jag är slut på. 10-20 kanske. Mm. Men de flesta åker bara vidare. Jag fattar, man testar så. Min mamma. De slängs inte. Nej. Slängs. Allt får nya hem. Ja. Men sånt som tar slut. Jag hade på grund av hudvård. Ja. Det är hudvård utan hem istället för hundar utan hem. Nu har vi kommit tillbaka och här ska vi äta brunch om ett tag sen. Nu har vi precis ätit frukost så jag vet inte hur mycket brunchande det kommer bli, men där är det. Där borta är damerna. Mannen, myten, legenderna. Felicia. Det här är Flisan och Flojsan. Nu ska vi ha lite genomgång och lite yoga ser det ut som. Här gör de sig i ordning för fullt. En del människor åker liksom lite nu löpande beroende på vart de ska flyga någonstans. Men vi ska äta pannkakor. Nu ska vi gå och bruncha. Brunchis, brunchis ska vi få i oss lite. Vi har precis ätit känns det som. Jag är helt slut efter den här yoga-grejen. Alltså jag blev så trött i hjärnan. Vad säger du Nät? Blev du trött eller? Ja. Men alltså så här relaxed men trött. Jag älskar att Felicia bara, pannkakor! I'm coming! Oh my god, både pannkakor och våfflor. Mycket bra. Vi tog ett litet sånt här, oj vänta, ska visa lite bättre. Photo booth. We are cute girls. Ja, jag blir gullig. Vad säger du Floysis? Jag säger, nu åker vi till flygplatsen. Ja, flygplatsen, woho! Ska gå ner och hämta min väska också här. Se om vi, ja vi har dem lite här i en liten, jag vet inte riktigt vad man ska kalla det här rummet. Alltså, det är ett lite suspekt rum faktiskt. Här hade nog växt upp mycket barn. Jo. Ensamhet. Okay. Nu har vi alltså lämnat där borta och jag, nu är vi på flygplatsen och ska bagdroppa för det. Vi ska se vart vi ska någonstans bara. Okej, vi har gått igenom säkerhetskontrollen och vi är nu på taxfree-delen. Och vi har släppt lös en hel hög kvinnor, jag ser dem inte ens. En hel hög kvinnor på skönhet- och spritavdelningen. Jag har ju då ett gäng älskande drinkkvinnor med mig. Och, eller hur? Damer som älskar drinkar och damer som älskar skönhet. Så nu har vi släppt loss dem här. Och yes, det är det. Jag ska kika om jag vill ha något. Men nu börjar vi bra trött alltså. Så himla trött. Okej, nu står vi i den här, vad heter det, flyg, vad heter det något? Vägen, gången? Ja, heter. Nej, men det heter något speciellt. Landgången, nej men. Nej, men det heter något speciellt. Det har ett namn. Men vet du vad, jag tycker att vi ska avsluta den här vloggen så jävla hårt här. Ja. För att nu går vi på vårt flyg och beger oss hem till Sverige igen. Har ni haft roligt mina damer? Jajamän. Vad bra. Sällskapet var bäst. Underbart. Underbart. Sällskapet var bäst, ja. Trots att vi nu har stått en kvart och bråkat om vem som ska ha kvar socialt ekonomi. Eller...
socialt batteri för att ta hand om mig. Alla bara är så här, åh, jag vill titta på något. Och jag bara, men vem vill prata med mig då? Jag har inte kunnat prata ner. Så jag hade kunnat prata, men... Jag kan, och jag vill verkligen säga det, att hon har ju ingenting att titta på. Hon skulle fortfarande kunna prata innan. Men tack så jättemycket för att ni ägde med en sväng till Frankrike, hörni. Och sen så kommer det säkert med vloggar snart. Vill ni säga hejdå? Hejdå! Bye bye!